NBL. Yo. Välkomna till ett nytt avsnitt av NBL SOUNDCAST. Där ska vi lägga sound. Yes, välkomna. Vi hoppar över en vecka som tyvärr inte gick att synka ihop allt som skulle... Vi förlorar all material, ja. Exakt, vi förlorar allt material, det är tyvärr. Det är sånt som händer, du vet, minneskort. De slutar fungera. Överexponerar folk. Tappar minneskort. Nej, det är sånt som händer, vad ska man göra? Men vi är still consistent. Tror inget annat, vi kör på. Yes. Och förra veckan missade vi ganska mycket för grund av... Vi hade ju 6ix9ine, vi hade hela den överlevergrejen som vi jobbade på. Exakt, vi har ju precis släppt... det här kommer ut imorgon, eller hur? Ja. Så vi har precis för 2 dagar sedan släppt vår klädmärke NBL med överlever-tröjan. Så det har varit mycket kring det. Vi började med hoodien liksom. Och kommer bygga på hela den märkesgrejen. Så det är custom made, custom fit. You know what I mean? Det är inte som de här. Det här är merch. Det här är NBL Sound merch. Ni kan get det på nblsound.com. Vi snackar om det är NBL. Det är the real deal. Vi har designat allting kring den liksom. Alla armar, allt sånt där. Du hittar inte det någon annanstans. Däremot det här är också popping. Men det här är mer merch mode. Förstår du? Yes. Googla upp skillnaden. Men så du höll på med det fett mycket. Och sen har vi 6ix9ine plus mycket spelningar. Exakt. Det har varit mycket kring så här, vi har andra grejer på gång som kommer ut snart. Och som jag vet inte om vi ska gå ut med det nu, så där är vi lite hemlighetsfulla. Men sen också vi har liksom varit i studion skitmycket och jobbat på grejer. Vi har bl.a. signat en ny kille till oss, till vårt team. Yes. Rain. Om inte ni har hört det redan, han var med på vår OMG Challenge. Exakt. Så det är egentligen, det är fett nice för det blir så här full circle om man säger så. För det var typ, alltså obviously det vi ville göra med OMG Challenge, det var att ge folk en chans på något sätt. De unga så här, som inte brukar få chanser. Men drömmen var väl kanske att hitta någon riktig talang. Det var som en så här shit, den där hashtaggen blev som en artistpool, så där man kunde kolla vilka som var feta och vilka unga som är här ute och gör grejer. Och det visade sig att Rain var precis det vi behövde i vårt team. Men han debuterade lite innan liksom vi tog tag i det, för vi hade så mycket grejer att göra. Och han har en låt som heter Low Key som är ute nu. Kolla in allt det där. Producerad av Picasso on the beat. Fet låt. Verkligen. Men nu är han NBL, så nu ska vi börja köra grejer. Nu vet det är NBL stamp där allting ser dunder ut. Precis som den här NBL-filmen du gjorde. Nice. Så det har varit mycket med det. Verkligen. Och vi har precis som sagt lanserat NBL överlevertröjan, och vi hoppas att alla diggar den, alla som köper det. Och vi ska försöka ge löv till alla som lägger upp grejer och sånt där. Och vi postar. Exakt, ja, absolut. Någonting sånt. Någonting på vår story. Exakt. Någonting kommer ni få. Men hur känns det då? Så du har ändå slitit nu de senaste 2 veckorna. Du har gjort fett mycket de senaste veckorna kring hela den grejen. I alla fall alltså contentmässigt. Content, webbshoppen, haft möten med all frakt och möten hit och dit. Och försökt få ihop allting, och webbshop som sagt. Och egentligen kanske lärt sig hela den världen, för det är något nytt. Jag var ganska inne på så webbshoppar och sånt där förut, för jag skulle starta några grejer inom det för länge sedan. Så jag hade lite så här... Cool. Lite kött på benen när det gäller just den världen. Och sen, så det kom till nytta nu. Allt tid man la förut. Men ändå, det var liksom mycket grejer. Så fylla i alla liksom GDPR texter och villkor. Och, alltså du är ändå fett PT. Jag märkte typ bara på den här tack-grejen. Så här, att viss text måste stå... Exakt, så det är mycket grejer som ska vara... Om det ska vara... på rätt sätt. Man kan ju bara göra det som helst. Jag ska vara ärlig mot er. NBL där är klädmärke, så allting kommer vara proper.
Ni köper från NBL Sound. det är liksom det är merch. Det är inga tagg. Vi shoutar ut er här, förstår du? Det är mer love. Det är NBL liksom soundmoden, all merch och alla grejer vi kommer släppa där. Det är mer liksom för ni er som supportar vår musik, liksom som supportar våra movement. Och om vi har ett släpp, då kanske det kommer en merch-kollektion där och sånt där. Men när Rebell, där är det mer proper klädmärke. Så där har det egentligen ingenting med oss som musikteam att göra. Det har egentligen det är en helt egen entity som bara några människor i det teamet råkar vara med i det andra teamet, men det har egentligen ingenting med den grejen att göra, förutom att som jag sa, så att därför jag märker skillnaden själv så där, det här är niceare. Så när Rebell-tröjan överlever. Exakt, den är ute nu, så nu i alla fall det är klart. Och folk frågar hur är det med storlekarna, och den är lite så här oversized. För att det ska vara lite så här, lite baggy och sånt där. Så lite oversized är den. Och, men sen samtidigt känner jag så här, typ, har du S så köper du S. Ja, exakt. Alltså, den kommer i alla fall inte vara för liten. Om ett klädesplagg kan vara på gränsen ibland att vara för liten. Eller en storlek. Så kommer den här definitivt att sitta bra i sådana fall. Om man tar den som sitter oftast. Så att du inte liksom så här, du har S, men kommer de att få ta, ska jag köpa M? Det tycker inte jag. Jag tycker om du har S, köp S. Om du har... Verkligen. Jag är fett glad. Man har hållit på liksom... De som har följt oss ett tag har ju sett den där dyka upp så här lite här och var tidigare liksom. Så att det har varit en process, men det känns nice att man inte liksom... Att det inte släpptes som någon random grej, utan att man väntade. För det var många som alltid skrev så här, när släpper ni? Men det var fett bra. Och ibland är det bra att vänta, liksom. Patience. Verkligen. Så gör det på rätt sätt liksom. Så. Och det här var verkligen på rätt sätt. Alltså, det känns som så här... Det känns som om det kommer gå. Verkligen. Så nerebell.com för alla de som undrar vart man kan få tag på dem. Nerebell.com. Eller? Ja, precis. Ja. Gå in där, get yours. Sprid lite love, ha lite ljusa färger nu när det börjar bli mörkt där ute. Om de så frågade, det var någon som skrev till mig så här, vad betyder det liksom, varför så här, för hon ville beställa och var så här, men det här har alltså det här är vad det betyder, det där ordet betyder för mig. Vad betyder det för dig? Och jag var så här, alltså du vet, det ordet kan betyda vad som helst för vem som helst liksom. Allt det beror på vem som läser. Men jag ser det som typ så här, jag skrev den, du kan lägga upp den här vad jag skickade för meddelande, så att, kan den ploppa upp eller? Jag tror det. Ja. Så länge du skickar den till mig så. Ja, jag skickar den till dig. Så kan den ploppa upp här. Kan ni läsa så här, vad jag skrev. Men det är i alla fall min tolkning liksom, till grejen. Men, och det var det jag svarade. Och jag tror att den personen kände så här, wow, det passar mig också. Men alla kan tolka det på sitt sätt. Verkligen alltså. Och det är det som är grymt. Precis. Sen så också att hela överlever-grejen är liksom upp och ner. Är typ också lite grann att man på något sätt gör lite saker och ting annorlunda på sitt eget sätt till skillnad från kanske normen och sånt där som den symboliserar det på något sätt, känns det som. Ja. Hela den grejen. Men det är upp för tolkning som man får köra som man vill. Så det var det med den tröjan alltså. Och enough plug-in. Exakt. Ursäkta oss. Vi har lagt ner mycket tid, så det är därför vi bombar mycket om det här alltså. Men nej, det är så det blir, vadå? Ja. Vi har ingen gäst idag. Nej, precis. Det är tomma stolar här. Men det är för att egentligen sådär, som vi har sagt redan från början på första avsnitt, det är inte liksom, det här kommer inte baseras på gäster. Det kommer baseras på vår snack. Vi kommer snacka. Ibland kommer det komma gäster. Ibland kommer det inte komma gäster. Vi vill inte lägga så mycket regler. Men först och främst kommer det vara liksom, vi är the top priority. Om man säger så. Precis. Och en annan grej också. Vi har ju snackat om att Acast, Spotify, iTunes, alla de här grejerna.
Det kommer. Det är på G, det kommer. Men nu det kommer på riktigt förhoppningsvis. Vi har bara inte... Vi sa det i avsnitt 2. Vi har varit på möten och sånt där och vi ska läsa det. Det är bara att det har varit lite för många bollar i luften just nu. Men vi ska få upp det så att ni slipper se våra ansikten här och kan koppla den bara via mobilen och hörlurar och bara kunna göra när man gör någonting annat. Men grejen är till exempel, jag har någon typ av uppdatering där jag kan... Nej, du har premium, det är det. Har du betalat den där premium-grejen? Är det så? Ja, det är premium. Jag kollade på det, för jag kollade på en serie som heter Cobra Kai. Och den behövde man ha premium för att kolla på hela. Och där stod det att man kunde ha den där, att man kunde stänga av. Så det är därför det har det. I got so much money, jag visste inte ens att jag hade premium. Vänta, de fakturerar mig för det där, för jag har ingen aning om att jag hade premium. Jag vet inte, det var det jag läste i alla fall, så du kanske har kringgått det, men någonting betalar det säkert. Damn, jag hade ingen aning. Eller vänta, det var kanske när jag betalade för YouTube Music typ i 3 månader, säkert. Det kan vara det. Kan vara det. Ja, jävligt bekvämt kan jag säga. Ja, verkligen. Sen kan man ha offline och sånt där. Jag visste inte själv, men det var ju ganska bekvämt. Man hade inte behövt något annat om man bara hade det där premium. Ja, verkligen. Men ändå, det är skönt att ha det vara på alla plattformar. Ja, det är skönt. Vi kommer på alla plattformar, ingen fara. NBL SOUNDCAST, vi kommer på alla plattformar. Det är på gång. Enough about us. Men en annan grej vi gjorde var 6ix9ine showen. Som vi pratade om. Med Lamix, en förbanda för 6ix9ine. Och först skulle det vara den 6:e. Sen kom han. Jag fick samtal på morgonen. Så här, den här killen, han hoppade inte på planet. Han dök inte upp. Han var ute och hängde med Kanye West och fick gratis skor. Men, och sen så fick det bekräftat att det blev den 19:e då. Och då körde Lamix på den. Först var det skulle vara på Fryshuset. Där jag faktiskt, jag var på en spelning nyss. Jag kommer från spelning nyss i Juice WRLD. Jag kan prata om han också. Men, och sen blev det Annexet och sen Hovet, ja, precis. Exakt. Och det var bisarrt att se honom så här, lite bisarrt, men det första när vi kom in där, vi kom lite efter och han stod där och käkade någon macka eller någonting. Först det var så här, typ, jag såg hans hår så där, tänkte det måste vara han, du vet. Men han såg skitliten ut så här och liten så där. Alltså det var så här, det var så här, man förväntar sig, han har så mycket energi, du vet, han har så mycket karaktär så man testar gangster som man tycker det måste vara någon stor. Det var en liten typ jag tittar ner på honom. Nej, så det var bisarrt. Plus att han är så stor och det så här. Han har poppat av så snabbt och han är så mycket. Du vet, du kan inte, alltså för mig i alla fall, de grejerna jag följer, han dyker upp hela tiden. Varje vlogg, alltså det är alltid en nyhet. Han har skapat nyheter varje vecka typ sen han kom ut typ. Verkligen, förutom den där veckan då han skulle sluta trolla. Typ 3 dagar. Eller något sånt där. Men sen blev han kidnappad typ dagen efter. Så. Men exakt, så då får man ju en storhetsbild på något. Så ser precis. Och han är mycket mindre också, smalare än vad... Verkligen. Så det första han gjorde också när han gick ut på scenen var rakt ut och stage-diva. Man är lite känd för stage-diva. Du vet förut, i början av hans karriär, det finns ju clips där ute där de inte tog emot han. De lät han ramla. Det är fett sorgligt. Men exakt, han bara sprang in. Ja, verkligen alltså. Nej, men han är verkligen ett spektakel skulle man kunna säga. Så men själva spelningen var så här. Han var fett full också. Var han det? Ja, han kom ut han var yo sweet, I'm drunk as fuck. Han kom ut så. Han sa det? Men for real? Ja, nej, han lät. Okej, shit. Han lät den där sluddret. Ja, exakt. Du får inte den liksom bara sådär. Verkligen alltså. Men det var mycket så här, jag tyckte om, alltså, det var väl nice. Jag typ bara lyssnat på 1 eller 2 av hans låtar. Jag har inte riktigt hängt med den vevan liksom. Men det var så här, han gick loss på en låt och sen var det typ så här paus i typ 5-10 minuter typ, och det var så här hype emellan och snack och bara gå runt och sen bara en till låt. Precis, han satte sig helt slut och försökte återhämta sig och sånt där. Så det var mycket... Tog av sig en plagg varje gång han satte sig. Tills han körde med kallingar och strumpor bara. Men det var... Det är kanske så de kör i USA liksom, att det är mycket snack mellan varje låt och mycket
grejer runt omkring och inte så mycket så här fokus på musik. För om man tänker på Lamix, det är så här typ låt, alltså en hel show. Det allting ska vara så här tight och man ska inte tappa publiken eller hypen någonstans, utan det ska alltid vara så här on point på något sätt. Men det här var så här. Men det är för att alltså, jag vill inte ta åt mig någon här, men jag är fett på Lamix om att man ska vara att du vet, till exempel en grej jag hatar, det är när man vänder sig om mot DJn. Du vet, amerikaner, alltså du vet, självklart man gör det ibland också, men amerikaner, det känns som om de pratar med DJ hela tiden. DJ kommer, det är folk runt omkring, du vet. Obviously vi har såna spelningar också ibland där det är folk runt omkring, men för det mesta, jag tycker inte om det där alltså. Det ser så jävla oproffsigt ut, du vet. Går runt som om det är någon fritidsgårdsspelning, du vet, bara du är känd. Och det är den viben jag fick lite sådär att från Six, alltså du vet, nu är jag bias för att obviously Lamix rullar med oss, men det är den general så här, reception jag har fått från folk som har skrivit så där, och som jag har sett på Instagram där de inte har skrivit till oss. Det är så här, Lamix dödade hela showen, förstår jag. Och det ska en kille som är bara känd i Sverige kanske inte kunna göra när du är så pass stor internationally och du uppträder så pass mycket. Det känns som om de inte lägger tyngd på live-showen förutom att han springer runt liksom. Vilket är så här, visst det är energi. När du har hits, folk kommer hoppa. Men vart är liksom så här, det fanns vissa moments, de hade ändå sina grejer där de gjorde saker som man bara där. Men jag kände liksom att så här, det var så här, som vissa små grejer var planerade, men resten var så här bara vi wingade, du vet, ta bort dem. Typ så här, hans DJ hade packat ner. För det första, showen var klar, de hade inte ens tackat och hans DJ hade redan packat ner och typ så här, lagt sin data i väskan och han bara, nej jag ska köra min favoritlåt, köra den igen, och så fick han bara, vad har hänt? Och fick packa in grejer, för att packa upp grejer, han bara, wait, du vet. Så här, vem fan gör så, du vet? Så det var lite grejer som var så här. Men det är väl också hans karaktär att är väldigt så här, typ impulsiv, gör vad han vill, och det är väl det som är hans charm också, du vet, att han så här, allting är spontant. Men det finns ju en gräns såklart, absolut. Men för mig känns det så här, okej, för nu han gör numbers, förstår du? Han är sjuk. Hans numbers är sjuka. Så när vill du bli den här artisten, alltså du vet så här, typ jag pratar med Lamin, han vill ha lights och alltså du vet så här, men jag bara, bro, låt oss komma dit, låt oss först touch the people, för folk glömmer att han har bara varit ute i 1 år. Det här är han har precis avslutat sin första officiella turné. Men han har ändå såna drömmar. När jag pratade till exempel med Minella, hon var så här, jag kommer göra, du vet, den här typen av grej, dansen. Alltså du vet, de har större drömmar där det är show. Var du på IRLs show på Trädgården? Nej. Ja, den var också fet. Du vet, han kör med lights och grejer. Obviously, han har flera år in i gamet. Men det är fortfarande inte många som gör det på det sättet i Sverige. Så att folk här känns det som de vill mycket mer av sin show än amerikaner. Du vet, jag var förband för Fat Joe för länge sedan. Han hade 5 backup-snubbar. Obviously han är tjock så han kanske inte orkar köra shit. Så det var typ så att, egentligen typ, han la typ varannan ord. Förstår jag menar? Och jag kom nu från Juice WRLD. Han kändes mer så här att han sjöng med. Alltså att han sjöng mycket mera. Men det är fortfarande mycket skrik. Hans förband, de har, alltså amerikaner brukar ha låten. Det är mer playback, fast de kör ibland så här. Exakt. Det är bara lite ord här och där liksom. Ja, det är verkligen alltså. Det är karaoke lite. Och det är det jag känner med amerikaner, du vet. På tal om förband. Det var ju någon förband också innan 6ix9ine, efter Lamix. Jag gick precis ut för att kolla det bakom scenen där, och vi gick ut och sen såg jag, du vet, att man hörde lite så här buande och grejer. Och sen började man se så här grejer flyga på scen så här, en efter en. Jag bara, vad fan är det som händer, du vet? Och sen plötsligt mer och mer grejer, folk började kasta grejer, och sen han som var på scenen började bara suck my dick till alla som var där och fuck ja, bla bla, och sen så folk började bua och bara tagga härifrån. Jag missade allt det där. Började skrika 6ix9ine och sen han bara typ körde klart sin låt, slängde micken och bara drog därifrån, du vet. Alltså, det var rått alltså. Men jag skämdes fett mycket, jag tänkte shit. Du skämdes för han?
eller för typ så här situationen. Jag var ju med den svenska, alltså svenskarna du vet, och han var inte härifrån du vet. Så när han gick förbi mig du vet, när vi stod i trapporna där, det var så här typ vad ska man göra? Bro. Och sen Lamin han började säga direkt, han bara, ska jag typ gå och snacka med publiken du vet, ska jag prata med? Jag bara, nej alltså det är hänt du vet, det som har hänt du vet. Han ville hjälpa du vet. Ja, han fick säkert inte hjärtat, tänkte så det har inte hänt mig igen, men tänk när det hände. Så han ville liksom visa kärlek och sånt där, men vad ska man göra? Men jag ska säga en grej om den shunon. Han var förband idag också. För Juice WRLD. Vilken shuno? Han den där Jack Bruno. Så? Och vart är de ifrån? USA. Han hade sina resväskor där tydligen, så de är säkert på väg hem. De stannade säkert här i någon vecka till. Men så han förbandade idag. Och vi kom in precis under hans set. Och folk där fuckade med han. De hypade. Så att jag tror att 6ix9ine, hans publik. Alltså, det är en sån sensation att alla vill gå och kolla på honom. För att jag har aldrig fått så mycket meddelanden. Bror kan du fixa? Folk skriver till mig så här: jag älskar Lamix, jag vill gå och kolla på honom. Så jag bara, varför vill du kolla på honom just nu? Varför skriver du inte till mig när vi har en show i Skärholmens centrum som du sa? Så varför vill du inte skriva till mig då? Men just för den här 6ix9ine showen vill du komma. Men vad heter det? Vad fan var det? Om de här killarna som förbandade. Ja, exakt. Så när vi, exakt. Han 6ix9ine, det är en sån sensation att alla vill gå och kolla på honom. Så folket som är där, inte den där core fanbase till den musikstilen. Förstår du? Men som är den här moshpit musikstilen och vet att folk bara fuckar ur och det spelar ingen roll om du säger ja bror. Förstår du? Du kan säga vad som helst. Den fanbasen som de artisterna har kanske i USA eller på festival, det var inte riktigt den grejen här var det så att alla ville gå dit, det var mycket liksom den grejen. Men typ nu när vi var på Juice WRLD, då var det riktiga mosh pit dudes, white kids, du vet den grejen. Och de fuckar med den här killen. Så att, det beror på vart du är och publiken. Så jag tror att han klev av glad, så i alla fall om han åker hem så åker han hem med en bra intryck från Sverige. Jag tycker inte man ska bua artister från, alltså period. Folk är där uppe och blottar sin konst. Det är så fett respektlöst, oavsett om personen är wacka. Ja, verkligen. Det är mobbning. Verkligen. Men det var säkert också många unga i publiken, kan jag tänka mig, som inte riktigt känner att de... Folk måste börja ta ansvar för sina actions. Du vet. Unga här ute och får passes hela tiden och de är unga. De är fuck det där. Du vet, så här, ta ansvar för vad de gör. Du vet. Obviously. Jag kände det. Jag fattar. Jag var ung själv också. Men jag vet inte, jag känner inte att jag var en sån. Nej, någonstans man måste vara. Verkligen. Tycker jag. Men nog om det, den här Jack Bruno också, han fick i alla fall en bra impression. Och för oss blev det plus för Lamix dödaren liksom. Vi förbandade ju inte mycket med Lamix liksom. Det här var en speciell grej för vi var fans. Vi är fans. Plus att bokaren, jag sa ju så här: varför inte 6ix9ine? Han är ju typ, det var någon gång han hade någon European run. Sen jag bara, vi missade den fan. Jag bara, nästa gång se till, vi vill förbanda. Jag bara, ingen annan får förbanda. Han bara, Sverige. Jag bara, se till att boka. Han bara, tror han kommer dra folk? Jag bara, jag lovar han kommer dra folk. Och sen så bokar de honom. Så att man måste put it in the air. Men vi är riktigt trackway. Vi är fans. Så att, men det var nice. Men det tog jävligt mycket tid. Sen fan, vad med avgjort. Typ, jag har inte varit här så mycket för att vi har den här studion i Riksmixningsverket. Så att, om den som inte vet, det är Abbas studio. Eller Benny Andersson från Abba. Det är hans studio. Och det värsta, du vet. Jag kom egentligen dit. Och jag var så, det här är för mycket för hiphop, du vet. Alltså, lite så här, egentligen man skulle kunna spela in liveband, men då måste du börja ge dig in på det stycket, det blir en annan sound.
Men den här digitala hiphop-grejen, det känns som så här overwhelming. Jag blev lite så jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Eller hur? Bara, kan du spela någon instrument? Det är någonting, vad som helst. Jag bara så här, bongos. Ja, men så vi är där och sen vill man ju inte så här, problemet när vi sitter i vår studio, det är så här, du vet, alltså vi förstår ibland hälften av tiden går ut till kanske så att man jobbar och sen efter man googlar upp någonting eller man pratar, man börjar prata om någon show. Men här du måste ju jobba för att det är som en tickande. Exakt. Det tiden tickar, du vet, och du vill prestera och du vill göra så mycket som möjligt av den här tiden. Plus att det sitter någon engineer där och bara du vet så här. Det sitter någon som vi känner. Exakt. Och ska spela in oss och sånt där och du vet så här. Ja, det är någon annan som är engineer där typ. Ja, de har en person som sköter det. Alltså det är stora grejer, vet. Det är så här, det är stort bord, alltså det är så här, Rihanna har spelat in. Det är den här moden, alltså det är så här proper grej, du vet, förstår du? Det är som jag la ut en bild så här på oss med Benny och jag bara 300 million records sold eller någonting. Ja. Om vi står för 0,000% av det där. Det är så här, Sean har sålt så mycket skivor. Så du vet, du fattar sjukt vilken typ av musiker det där är. Men, det är sjukt alltså. Så det var lite så här. Men då vill man komma dit förberedd. Så man har kommit dit, vart där den tiden man ska vara. Sen gått hem och typ så här, försökt komma med grejer inför nästa dag. Så att man inte står där som en... För att de sitter ju där och förväntar sig på att du ska göra någonting. Exakt. Så det blir jävligt svårt att sitta och skriva där. Precis. Så det har varit... Och de har en mic för typ 150 lax som man måste custom made till dig. Alltså den snubben som gör de där mickarna, han custom made den till den studion för hur du vet så här. Och de har 2. Så det är så här, det är en fucking handpenning till en lägenhet typ, så bara där på de där 2 mickarna. Det är bara de 2 mickarna, sen har de så här. Alltså det studion är inte billig. Alltså det kan vara billigt och det kan vara extremt dyrt. Det är det som är grejen med hiphop nu. Så det är att nu känns det som så här, så vår tid när du byggde din studio och sånt där, när jag höll på, det var ändå alltså, du var ändå tvungen att lägga ner din tid på att göra det. Nu känns det som du kan ta den datorn du får låna från skolan och helt plötsligt. Alltså för vilket gör att det finns fett mycket folk som gör musik, vilket gör att det finns fett mycket krävts folk som gör musik, men det gör också att det finns jävligt mycket feta människor som gör musik. Verkligen alltså. Och framförallt att folk bara kan börja göra vad som helst, även om det är bra eller dåligt, att man bara gör, man liksom uttrycker. Och sen det är också en grej som jag har tänkt på, du vet, nu häromdagen bara, att även om, alltså för många du vet som vill så här, in i musikbranschen och så här, typ, alla kommer inte lyckas, väldigt liten del kommer att lyckas. Men bara att man gör det och att man är i den sfären och att man är liksom, rör sig bland de här kretsarna och allt sånt där kan leda till någonting liksom längre fram. Och det som jag kopplade det till var att tänk om jag inte hade hållit på eller byggt den där studion, då hade jag aldrig suttit, alltså typ, allting leder till vad det är, men just den perioden som jag lämnade, så jag lämnade ju hela den världen, jag höll på med det kanske i 3, 4, 5 månader och sånt där med musiken, och sen lämnade jag hela den världen och var en helt annan värld. Och sen så typ tack vare den perioden så gick allting så här snabbt nu i efterhand, nu när vi kopplade ihop en gång till och liksom så hade du inte gjort det där då hade kanske inte vi träffat, jag hade inte känt dig då. Nej precis, för vi var ju liksom Tensta och Hjulsta, det var, eller för att säga Tensta och Rinkeby, det, så här, det var inte så mycket folk, det var så här, de från byn och de från Tensta, det var så här, okej. Nej, och vi lärde ju känna varandra på grund av att du hade studio, det var musik. Exakt. Så du hade ju inte efter x antal år kommit tillbaka och säga, bror. Alltså förstår, den där dialogen hade inte varit lika lätt kanske. Verkligen alltså. Så att det, det är liksom många som, och det var det så jag tänkte säga, var att många kanske som inte lyckas, du vet, har i alla fall varit i den miljön och som kan leda till andra grejer i framtiden, även om man har varit bra eller dålig artist eller musiken har gått eller inte gått, du vet. Bara vara i den miljön kan generera saker och ting i längden, liksom längre bort, längre fram i ens liv, eller inte. Det kan vara så att man lämnar det helt liksom. Du har rätt, för jag tror typ så här
Alltså om jag vill spela fotboll och vad händer? Jag börjar spela fotboll, jag rör mig bland folk som spelar fotboll. Det betyder inte att jag kommer att bli proffs, men jag kanske får ett jobb någonstans. Alltså förstår jag menar, det är så här, jag fattar exakt vad du menar. Så länge man rör sig i den världen så kommer det leda till någonting du vill. Kanske inte exakt det du ville. Det kanske inte blir whatever. Typ jag var här ute och ville bli, du vet, the best artist och writer och nu i den här rollen i allt vi gör nu, jag kanske inte är den personen, men jag är någonting i den världen. Exakt. Och jag skapar saker och jag är här ute. Förstår jag menar? Och just eller du har så här, du hade typ den första studion jag var i, typ Latch, alltså som kändes mer som en studio, för du hade gjort din grej, en typ såhär, stå i en jävla rum och köra. Fast det var också drömmen, du hade gjort det nice. Jag hade byggt ett bås och allting och det var såhär. Och det var bås och sådana grejer. Och det var första gången jag var i en sån, det var hos dig. Så här, och du höll på med det, du pratade, du mixade, du rappade, du uppträdde. Och sen så bara... Ja, exakt. Du kanske, som du sa, jag tror du sa det till mig en gång när vi träffades. Det är inte det du älskar inte just det grejen, eller filma, eller alltså din grej är typ så här, att vara kreativ och skapa, eller typ så här, vad fan var du sa? Jag minns inte exakt. Minns du när vi pratade? We talk so much shit. Ja, men du sa någonting så här att det är inte för filmen alltså just filmandet du brinner för, utan det är själva att jag vill bygga något, alltså alltså det är så mer bygga en sån här typ verksamhet då kanske, men och anledningen till varför jag började filma, det var för att jag behövde det verktyget för att bygga någonting. Och det var, men jag älskar att filma, och det var det som, för jag tänkte använda filmen till att göra någonting helt annat. Men jag fastnade helt i filmen, för jag är en mer kreativ person och det funkar bättre för mig än kanske att sitta liksom och läsa igenom Tullverkets regler och allt sånt där, och vad som är tillstånd och hit och dit och som jag var inne på förut och sånt där i alla fall. Men jag vill använda det här kreativa som jag är bra på, känns det som, för att kunna bygga någonting stort, du vet. Och jag visst insåg för väldigt länge sedan att liksom, i dagsläget man måste ha content kontinuerligt hela tiden och nonstop, och du kan inte anställa någon för det. Du kan inte betala någon för att kunna komma till den nivån. Man måste göra det själv. Så det var därför jag verkligen gav mig in i det här med film, för att kunna bygga det. Men jag älskar att hålla på med film. Det är liksom... Så du började med musik, sen kom du in, whatever du gjorde där mellan tiden, du började med något. Men musik antar jag att det gav dig de här, alltså, för att vissa filmprogram är ju typ ungefär som musik. Alltså när jag började jobba med videoprogrammen, eller videoredigeringsprogram, det var alltså exakt samma struktur, det är samma tänk, det är samma, du klipper på samma sätt. Och mycket är baserat också på musiken. Det är liksom det som är själva, det som kan leda en video ganska mycket på hur den blir, samtidigt som man kan ha utan musik. Men det är typ samma tänk med video och musikproduktion, tyckte jag. Så det är samma, du bygger upp någonting, alltså en storyline så på samma sätt som du bygger upp en låt, en avslöjande, avslut, början, intro, allt sånt där liksom är samma. Som redan sitter naturligt på grund av att du höll på med någonting. Exakt. Men det är sjukt att du började med det, sen hade du den perioden där du gjorde annat. Och sen är du här, men det du höll på med här har lett dig. Exakt. Alltså båda de två grejerna ledde dig in på det du håller på med. Det är som att jag fortsatte, där jag slutade, jag fortsatte typ bam, på en dag, så det gick så här snabbt, du vet. Men att du liksom just skulle göra den här med tullgrejerna, och att det blev film istället. Ja, liksom. exakt. Så ett verktyg. Så att egentligen, man vet inte aldrig var man hamnar, vem man träffar. Alltså jag känner så här, man ska inte tänka så mycket, man ska bara säga, jag vill göra det här. Exakt. Gå och göra det. Hur? I don't know. Kör. Vem? Jag känner ingen. Kör. Någon gång du kommer lära känna någon jävel som håller på med någonting, och han kanske, du tror att det där är så, och sen den personen kanske inte är it, men den leder dig in till nästa person, och bom, och sen så hamnar du där du ska hamna. Men om du bara, fan, hur många har du sagt till mig så här om den här podden till exempel, fan bror, jag vill också starta en podd. Varför gjorde du inte det? Alltså, bror, jag hade också tänkt starta en kläd.
varför gjorde du inte det? Förstår du vad jag menar? Och det är det som jag tror, typ, så i alla fall jag och du, vi har lite samma tänk till sig. Kör. Do it. Exakt. Verkligen alltså. Det är svårt att hitta sådana människor. För mig, jag kan säga sådär, jag har varit 10 år i det här shit, förstår du vad jag menar? Mera. Det har varit, det är typ såhär, det är inte förrän jag träffade dig har jag känt såhär, vi är i alla fall samma, du vet. Sen ibland någon ger mer, ibland, men det är fortfarande så här. Vi kör, förstår du vad jag menar? Medan andra, de pratar mycket om att köra. Men de startar inte bilen om man säger så. Shit, vad ska få äta? Ja. Men du fattar vad jag menar. Ja, absolut. Det är också, jag tror att många är rädda för kanske misslyckas eller så här typ. Och sen jag vet inte ifall, för det känns också som en så här typ tabu bland, alltså jag vet inte, det känns som att det är så här typ tabu att göra någonting och inte, alltså en typ avsluta, alltså typ, typ folk brukar alltid säga till mig, men du kommer tröttna på det där. Typ, men varför gör du så jävla mycket av det där? Du kommer säkert tröttna, du kommer säkert det där. Jag bara, fuck, jag tröttnar. Då jag går till nästa grej. Sen till nästa grej och nästa grej. Och du har lärt dig shit i processen. Exakt. Och det är liksom, det känns som att folk kommer klandra en för att man slutar med någonting. Bara för att det kanske inte var ens grej liksom. Klandra hellre de här som aldrig började med någonting. Verkligen alltså. Det är som jag sa på någon podd tidigare. Du vet när man är liten, man folk bara, min farbror, min kusin har en PV80, min kusin har en, men hämta din kusin, bro. Vad har du? Det handlar om vad gör du, vem är du, vad gör du? För nu låter din kusin jävligt cool. Du är här ute, varför ska jag vara med dig, bro? Hämta din kusin som har den här PVn. Men typ så här, lite så tänker jag så här, det är bara att köra. Och om du fucking misslyckas, om du ramlar, du kör, du testar, det här var inte för mig, testa något annat, annars går du runt och grubblar bara över, fan jag kanske borde ha börjat filma. Du vet, så här, om du börjar filma och tänker, nej fuck det här var inte för mig, då vet du i alla fall. Förstår du? Det jag håller med. Man måste verkligen testa och bara experimentera, du vet. Fan, man har hela livet på sig, så det... Ja, du hinner bli så bra på så mycket grejer, du kan så här, aldrig spela gitarr, bli 35. Helt plötsligt, vänta jag ska testa att spela gitarr. Exakt. Kolla Lil Wayne, han började skata när han var typ 30. Och när han var så här, hade skittung skatare. Liksom, så här. Han typ rappar knappt. Skatar mest. Verkligen alltså. Egentligen, man ska bara livet kan bli längre än vad man tror om man alltså, lever den på ett bra sätt. Folk säger att livet är kort, men jag tror inte livet är kort alltså. Jag tycker livet man har gott om tid att göra fett med grejer, alltså det är bara att man måste göra dem alltså. Livet är kort när du sitter här och slösar den på Netflix. Exakt. Eller när du intalar dig själv liksom att jag är 30, 35, 40 år, det är över nu typ sådär. Jag hör den hela tiden. Det är för dig bro, jag är här ute och living my best life. Ja verkligen, för mig det är såhär typ, det är nu. När jag fyllde 30 då, nu det börjar, du vet. Samma för mig, exakt. Det är någonting med den åldern. Ja, verkligen. Fast jag är 20, men... jag också är 20. 30... Säg inte våra ålder. Jag är lite... Nej, folk kommer aldrig kunna gissa vilken ålder. Nej, men exakt. Det jag kände också det, när jag blev 30, det blev så här... Bam! Alltså, nu, det är som om du får en sån här... Jag har lallat. Förstår du? Så vad kan jag göra? Du vet. Fast på riktigt. Ja, exakt. Plus när man var typ 20, 15, 19, man tänkte 30, det är så här typ, då man kommer vara en helt annan människa. Men det är fortfarande samma person. Det är typ så jag känner mig fortfarande så här typ, jag är inte vuxen än på något sätt. Det är så här typ, jag har fortfarande så här utrymme att kunna bara experimentera och göra vad fan jag vill, vara spontan. Men ändå, man har ju helt andra förhållanden nu. Alltså man kan inte göra vad fan man vill, du vet. Det hade varit enklare att göra när man var yngre. Alla de här experimentgrejerna, men man har fortfarande så här marginal och utrymme att kunna... Alltså när du är yngre kanske du har lite mer... Obviously mer tid. Och hur man ser på saken. Man har mer tid. Men sen har du... Jag tror att du inte har så mycket responsibilities. Så det gör att du har ännu mer tid. Exakt. Alltså det har inte med åldern att göra så mycket. Utan det är att... Du vet, du kanske bor hemma eller du så här. Men typ så här, ju mognare och äldre du blir, det har med typ den grejen, du flyttar ut, du har andra responsibilities, du måste
betala räkningar. Och kanske du vet så här, du kanske betalar all det shit, du kanske lever minimalt, men du måste fortfarande, jag vill inte säga leverera, men kanske deliver på något sätt. Till någonting i alla fall. Ja, verkligen. För mig, jag gillar så, alltså för typ den jag är nu, det är så här, bro, jag känner som om jag håller på att göra avtryck. För att så här, att om jag dör så gjorde jag shit. Jag planterade någonting. Jag startade någonting. För det var inte så länge sedan vi snackade och sen jag bara, bror, jag vet inte om vi kommer göra det här shit vi gör, men jag tror att vi gör så pass mycket att någon kommer bli landa i någonting som kommer göra det där stora som kommer vara vår grej. Så jag menar, för vi är ute och gör vlogg, podd, show, gör musik, gör hit och dit. Kanske ingenting av det där som kommer vara den grejen vi liksom, men alla de här grejerna satte oss på rätt plats så att det blev den grejen som kommer vara. Men en sak är säker och en sak vet jag, det är att vi kommer göra någonting stort. För det är omöjligt att man kan lägga så mycket hjärta, så mycket tid, så mycket kraft, så mycket energi, så mycket content där folk ser vad vi gör och håller på, och att det inte leder till någonting. Och det har redan lett till någonting, obviously. Kolla OMG Challenge. Jag minns när vi först träffade och vi bara, den nya generationen kommer kolla på våra vloggar, våra poddar och såna här grejer. Och var så här, de här jobbar som jag vill och det är bara de jag vill signa till. Förstår? För att de fattar min grej och för att jag har sett. Förstår? Och det hände med typ det här, jag vill inte lägga ord i hans mun, men paus. Men Rain, förstår jag menar? Han kom från den här OMG Challenge, han är pappen, alltså inte att han har gjort sin grej, men du fattar vad jag menar, det blev som en full circle grej. Och det är på grund av sådana saker där man, tänk om vi bara hade varit hemlighetsfulla och inte lagt ut content. Folk hade typ så diggat musiken, men de hade inte känt oss som människor. De hade inte fattat vad vi gör. Förstår jag menar? Du som gör otroligt mycket hade mest varit i bakgrunden kanske. Förstår jag menar? Men så här, alltså så här, att folk hade inte vetat om det. Jag till och med hade varit fett mycket i bakgrunden. Liksom egentligen. Ja, exakt. Fattar du? Så det är så här. Men allt det här som vi producerar gör att det sätter oss på ställen och sen öppnar andra dörrar. Det är vad jag tycker. Liksom. Ja, absolut. Alltså. Det är nu tidens typ sätt att kunna ens få en liten sil i luften av, alltså att kunna synas. För det är så mycket just nu. Alltså. Ja, det är content. Ja, eller vad som, alltså överallt. Men det är på god väg och det känns som att allt det vi trodde, tyckte, hoppades på har gått så som vi trodde. Ja, exakt. Och beyond känns det så. Faktiskt. Det jag ibland säger så här, vi firar inte. Men det är så här, först och främst jag känner så här, och fira det är som att nöja sig och sen typ, det går downhill efter att man har firat. Men samtidigt för mig ibland det känns som det här är old news. Vi skulle redan ha varit där. Nästa grej. Man vill hela tiden växa. Verkligen alltså. Men det kanske är fel. Ibland man måste typ säga, vi måste ta kanske inte fira, men en AV. Lite umgås. Nej, jag får sätta ihop teamet och göra någonting trevligt. Ja, alla har inte ens träffats. Vi har ju växt fett mycket, om inte ni visste. Men det blir så också. Ju mer folks, alltså ju mer projekt vi har, ju mer folk som är omkring. Sen samtidigt så här, en grej jag har lärt mig mycket, till exempel när man startade hela den här NBL Sound och vi bara hade Lamix. Det finns ett sätt att jobba med honom liksom. Men sen ju fler artister som har tillkommit har jag börjat så här, i början man skulle köra samma modell på alla. Obviously vissa grejer funkar, men sen måste man också veta att det är olika individer. Du måste se efter deras behov. Och det har ju lett till typ att jag började tänka så här, kanske börja satsa på det här eller det här eller det. Alltså förstår jag, att jag har börjat se helheten mycket klarare och typ så här, okej, det är det här jag behöver lägga tid på, eller det här behöver vi göra, eller det här. Vi kanske borde skippa allt det här andra som man trodde förut var och skulle leda till någonting. För att nu när man har hållit på och gjort så ser man så att det är skitsamma, det är bara skal. Den här grejen här, det är den som är it.
Typ. Men det hade inte jag vetat om inte jag... Så här, exakt, man inte har gjort den där. Verkligen alltså. Så på ett sätt är det så här... Man måste vända på alla stenarna man hittar på tills man hittar någonting under någon sten liksom. Ja, exakt. Och typ även kolla den här podden. Jag är ute och tänker så fan, vilka skulle jag vilja ta hit? För så här, jag vill själv lära mig grejer. Så det här är värsta möjligheten för oss att kunna ha dialoger med folk. Bara kolla, alltså de vi har haft nu hittills liksom, det har varit så här riktigt grymma liksom, och det är inspirerande, och framförallt att kunna dokumentera det och kunna kolla på det i efterhand och sen kolla liksom vad som har sagts. För det är oftast man har så här samtal och sen så går man därifrån med så det var hype, men sen var det så här, vad fan var det han sa om det? Fan var det där? Så det är skönt att kunna ha dialoger i en sån här typ av uppsättning liksom, som dokumenteras och man kan kolla på det i efterhand och sånt där. Sen så har vi en gäst som, vi ska inte avslöja nu, men vi har en gäst som har tjatat på oss att den vill vara med. Den har tjatat och bett och bla bla bla, och vi har funderat på, men han kanske dyker upp här. Kanske dyker upp, eller hon. Exakt. Men det är som sagt, vi har... jag ser fram emot de gästerna som i alla fall vi har snackat om att hämta. Ja, verkligen. Och alla är game, alla är med, så det kommer vara skitkul att kunna ha med dem på podden och kunna ha en dialog med dem. Det kommer bli skitnice. Sen tycker jag om ni vill att vi hämtar någon... Obviously, så här, vi har sagt så här, det här är inte liksom den här typiska podden där vi hämtar artister. Alltså vi pratar mycket om musik och sånt där, för det är det vi håller på med och whatever. Men det är inte den kanske podden där vi hämtar de här som är in the forefront, de här artisterna och sånt där. Men det betyder inte att vi inte kommer göra. För jag sa ju till dig, så här, jag var ibland så här, lite längre fram när vi har etablerat det här och folk vet vad vi gör och varför vi gör det, och vi behöver inte stå och förklara vad vi gör. Det är bra att hämta in vissa artister, alltså utifrån som... Inte prata om deras musik kanske, utan... misstagen. The wins, losses, varför, hur, vem. Förstår, sådana saker som musik. Så, hur började du med musik? Man, gives a fuck. Nej, men du fattar. Jag personligen som själv har hållit på med sig, jag är inte intresserad kanske. Det finns andra poddar. Shoutout till mina grabbar, ni med oss. De gör ett fett bra jobb där. Där de liksom går in djupt och kollar in där gatuslang också. Men jag vill hellre veta så varför gjorde du den? Alltså så business moves. Varför är du independent? Varför? Är du inte independent? Varför? Är du, så du vet, sådana saker. Vilka är misstagen du gjorde? Hur mycket skattesmällar har du fått? Du vet, exakt. Vad borde du ha gjort different? Är du nöjd med vart din karriär är? Sådana saker hade jag hellre velat veta. Och om vi ändå nu hämtar artister. Och sen många artister gör jävligt mycket bakom kulisserna som man inte vet. Ta någon som så här, Adam Tensta till exempel, som är här ute och proddar och skriver, har startat eget skivbolag nu, järn, och har artister som Jelly och du vet så här, att han proddar och skriver också, har vad heter det, har en kurs för ungdomar som har med musikbranschen att göra, du vet. Exakt. Alltså det är så här, det vet ingen. Folk, alltså obviously om man följer han vet man det. Men för det mesta vet man att de tjänster artisten. Det är mycket mer än så. Verkligen. Så där ska man verkligen få ut i ljuset. Alltså. Det tycker jag också. Men vad heter det? Jag vet inte, följ oss på subscriba. Vi växer i bra takt. Vi växer som vi vill. De som kollar på oss, de är trogna, känner jag. Verkligen. Och som vi har lovat 10 gånger hittills, 15 gånger, vi ska få upp den på Acast. Det kommer soon land bruv. No, man. Men följ oss. Och det kommer nya gäster och nytt material och nya pods. Ibland kanske vi skippar en vecka som förra gången. Det är för we out here working. Men är det någonting du vill ta upp innan vi lägger? Nej, utan det känns som att det börjar bli läggdags. Alltså. Shit, du måste sova. Jag måste ta hand om lite andra grejer och sen ska jag sova. Men om det är någon där ute som
tycker om hela den här poddmoden och klippning och sånt där, som kanske skulle vilja komma hit och hjälpa till eller du vet, så här, ha tips till oss eller whatever. De borde hala så att vi kan effektivisera lite. Vi behöver folk i teamet, bro. Är du en duktig person så har vi alltid behov av dig. Och om du har behov av oss så är vi här. Vi finns här. Liksom, vi är inga strangers, bro. Let's get it, okay? NBL SOUNDCAST. Jag är klar. All right. Vi tackar. Tack så mycket. Ha det bra. NBL